Välkomna till Grädklipparmannen. Idag blir det en kort video. Men snabba jobb måste bli korta video. Så vi får ordning på det här och lägga dem i rätt kategori och grejer. Hoppas ni har haft en trevlig helg. Nu kör vi med en gång. Husqvarna 45. Jättetrevlig maskin. Väldigt bra skick, tycker jag. Eller vad tycker du? Ser ny ut. Nej, ny ser den inte ut. Men, men det är mer eller mindre i alla fall. Ja, den är väldigt fin i den. Felet är startsnöret och gått av på den. Så jag har lagt upp en startsnöre här. Jag brukar ha den här längden. Så jag tar exakt så här. Och det brukar bli hyfsat bra. Det kan skilja några centimeter hit och dit. Så, då ska vi byta startsnöre på denna då. Och ni vet ju hur man skruvar väck kåporna. Här har de satt lite olika skruvar här och där. Men det får bli bra. Eller vad säger du, Alex? Ja, jo, man har inte så mycket val liksom. På ett annat sätt så ska de ju bort så. Jakob, håller du med mig? Alltid. Oftast. Alltid. Oftast kanske vet dig. Får se. Startklackarna. Gör så här. Så man ser att det funkar. Och så ger ni en liten dusch. Med någon VD40 eller 536 eller någonting. Ja, här var ju inte bara startsnöret av. Så jag tar tillbaka det här med att göra en snabb video. Det går säkert snabbt ändå, men jag trodde den skulle ta liksom 5 minuter. Va? Men det här får inte jag tillbaka. Den ser ju det ser ut. Helt knuppigt och den varianten har jag inte sett innan. Ja, det är en hemmagjord variant. Som står rätt ut. Ja. Ja. Det är gött det. Står rätt ut. Mm. Ja. Så. Herregud. Men hur fan har den kunnat hoppa ut här? Då måste jag skruva till sig det här. Eller? Ja, du. Vet man aldrig. Ja. Då blir det... Tappat den på ett riktigt olyckligt vis liksom. Och så när du bara fjädrat upp där lite grann liksom. Och när du öppnar upp kåpan så fjong. Men jag tycker det är bra, vet du varför? Varför? För det här är ganska vanligt fel också. Och det tror jag folk vill veta hur man byter den. Mhm. Då kommer det här till användning, vet du, eller? Ja, det är sant. Så nu får vi lugna ner oss. Då behöver inte göra det här på tid längre. Nu gör vi så här. Ja. Andas vi. Ta det lugnt. Och så gör vi så här att vi tar tryckluften som går under bänken. Och sätter den upp där bakom mig. Då blåser vi rent det här. Lägger. Så. Så öppnar vi upp här då. Det kan hända att jag vet inte om jag har fjädern hemma. Jag har massa fjädrar hemma, men annars får jag beställa från Husqvarna. De här kan också slitas. De här kan slitas. Till startklackarna där. Allt kan slitas. Jag får se om jag har den fjädern hemma. Så vi får pausa lite så får jag se om jag kan ha den som fjäder. Ja, då har vi en startfjäder där. Ja, en jävla massa olika. Så. Lite skillnad, va? Bara lite. Den böjen. Det är den böjen. Det här plastskyddet fanns inte heller på. Se till nu så lite gör så här eller någonting. För flyger den iväg här nu, då får ni sätta tillbaka allting igen. Det säger bara sprits. Kan ni få den ögat eller vad som helst. Var försiktiga. Så sitter den fint där. Ser ni?
Det är bra va? Mm. Sen kommer ju den. Spåret där. Ska ju greppa tag i den fjädern där. Hänger du med? Och vrid den åt rätt håll nu. För vrid ni nu åt andra hållet. Då vrider ni sönder den nya fjädern. Så titta hur fjädern går. Den ska ju gå så åt klockans håll. Sätt ni den så. Blir det bra? All right. Eller vad säger du? Ja, det tror jag. Det är inte dumt att ha lite smörjolja där. Plast mot plast. Plast det blir ofta... Ja, vad säger man? Det tar i och grejer va? Mera smör blir bättre. Mm. Dra den inte för hårt heller då va? Så. Så har vi åt klockans håll och det hållet. Så bra. Precis. Men nu kuggar den över där. Ibland kuggar de över. Och då är det okej, då händer ingenting. Men ibland så går de mot skogen då. Det känns bra. Vad sa du Jakob? Jajamensan. Jajamensan. Fattas bara. Ja, det är bra. Jakob. Ja. Nu blir det helt gött. Kolla här. Vi sa ju det tidigare att han skulle hämta traktorn och han tyckte han gick så jävla bra. Så nu vill han ha målat i gråa. Kolla här, jag har börjat här. Han har målat lite av fälgen här. Snyggt va? Kolla här. Han har börjat Oj, måla här. jävlar ja. Så nu ska ju alla detaljer måla. Han är ju så jävla noggrann den här killen va. Så det blir spännande. Så det kommer ta han en vecka att måla den. Han sitter med pensel så här som en vad heter det? Konstnär. Konstnär liksom. Herregud. Ja. Ja. Det är verkligen rätt gubbe vet du. Rätt plats. Försök att inte ta den vägen för det är nästan hopplöst. Utan gör en liten krok på den. För in den där. Och så tryck. Bara så ska den komma ut där. Nu har bränt den för hot där vet du. Jag måste vara lite mjuk så jag kan... Ja, men det är ju bara för att jag ska visa nu vet du. Ja, Ja, det är jobbigt när hela Sverige tittar, vet du. det är det. Det är jobbigt som fan är det. Det är lite alls det. De är så jävla trevliga våra tittare så det finns ju inte va? Ja, nej, det är så sant alltså. Mm. Ja, sånt här blir jag vansinnig på. Varför inte går in? Den är för hård fortfarande där. Det är hela den biten i stenhålet. Det får jag inte ha. Grillat för mycket. Så, det är bara ytterändan där. Annars viker han sig när jag trycker ner där va. Nu får man snart ett frispel. Det här brukar ju bara gå va. Ja, men ibland måste det vara lite knepigt också. Ja. Det måste inte alls det. Jo, det måste det. Måste det? Ja, för annars så njuter man inte av stunderna då det är enkelt. Det är att få in en Ja, hål. då är det fan vad vettigt faktiskt. Jajamän. Så. Nu kommer den ut där vet du. Ja. Det är ingen Så. Gör vi en sån liten dubbel igen här.
Så. Vad kallar vi den knuten, Jakob? Götgubbarna special. Okej. Eller vad tycker du? Ska vi, den får vi göra. Det blir jättebra. Ja. Källde vi. Viktigt. Och gött. Jäklar mig. Täljde hela verkstaden här. Jag är lite känslig. Jag börjar- Jakob, du hade ju en bra tändare, en sån liten tändare. Jag ger fan i. Jag tar och titta på den då. Nej. Jo, Nej. vill du byta mot den här stora häftiga? Nej, för helvete heller. Jag har en sån hemma redan. Har du det? Ja, men du kan få en nyckel om du vill. Kan vi byta mot tändaren mot nyckeln? Nej. Men det var ju din souvenir, sa du ju. Ja, men ni kan byta ut mot tändaren. Så. Klockan 12 sa vi, va? Mm. Nu vrider vi upp här. Då kan jag säga bara att vi Veva på. vevar som en fiskelina som Alex brukar säga. Så jag menar med det, men det vet jag inte. Så till det tar i, inte mer nu. Till det tar i, backar ni. Så kör ni, Stoppar in den andra hålet. ja, inte mer. Då gör det sönder den här fjällen. Det blir ett jävla fjong på den. Fjong. Nu ser man ju att snöret är ju alldeles för stort där. Så jag har tagit för mycket snöre. Men det gör inget. Nu får vi göra så här. Får jag bestämma lite själv hur mycket jag vill ha. Jag tycker inte det ska behövas mer där. Få lite till, tänkte jag. Där någonstans. Mm. Så. Felberäknat av mig. Då lindar man upp den gamla tandmaskin då. Återanvändning är bra på miljön. Mm. Det är bra Jakob. Ja, tänk på miljön. Så. Och jag tänkte när vi ändå har nere detta då så kan vi ju ändå blåsa rent lite här, va. Ja. Så. Fjädern finns i numret. För den finns i beskrivningen. Lägg på den lite lätt. Dra ur snöret. Tryck lite lätt tryck. Så ni känner att den hoppar ner där. Så. Det är en bra video. Jojomensan. Jag kommer rycka av mycket snöre när de börjar säsongen och man sågar och nu och... Eller Jakob? Ja. När man drar och så... Det är något annat fel egentligen och så får man aldrig igång det och så drar man och så snöret av och så... Undrar hur många 100 maskiner vi byter snöre på per år. Det är nästan något varje dag nästan. Precis. När säsongen drar igång. Precis. Ja. Vi har ju fått lite frågor och så också. Jättebra, jättefint. Ser bra ut. Frågor och... Jo, vi har fått lite frågor. Är det något speciellt? Det var ju någon som ville se choken på en IC-motor. Den motorn har vi inte fått in. Det var någon som frågade någonting om grabbarnas stiga. De som var här och lämnade den. Så vi skulle fixa till. De som kom med
EPA-traktorn du vet. Från Ja, Kullavik. just det. Mm. Där måste vi byta motor i. Jag har pratat med honom. Ja. Här fick vi in en stiga precis nu. Som ska göras en service på. Och den måste ju tvättas. Tyvärr får vi ta ut tvätten på måndag och tvätta av den. Den ser för jävligt ut. Ja. Vad var det mer vi hade? Så är det. Vi ska se här. Om vi har någonting. Det var någon mer fråga var det ju. Har det. Det var vad det var. Jag tar lite Jakob. Detta. Ja, jag kom på vad det var. Ja. Vi måste ju köra någon kväll live va? Ja, just det. Det hade ju Ja, varit, ja men det är klart. det hade varit härligt. Live äter han korv eller något. Vänta lite Jakob bara. Ja. Jag får bara tänka efter lite. Ja, jag gör så. Så, då ska vi se här. Vi kan ju bara ta några vi har fått i dagarna här då va? Ja. Så får det. Så ska vi se. Här är en. Ove Jansson 672. Vad är det för traktor i bakgrunden? Bra filmat. Ni är ett toppengäng. Jakob ställer bredvid mig nästan. Ja. Jakob, vad är det för traktor? Kan du sätta kameran? Igen. Massu Ferguson 25. Byggd i Frankrike med en Perkins-motor i. Hög och låg och 4 växlar. Så, bra. Sen har vi någon. Mikael Widlund. 4871. Hej Nicke. Vad var det du sprutade in i cylindern? Antingen sprutar vi in startgas. Eller har Breitling så sprutar vi in det också. Jag tar det som är närmast. Maskinen startar. Du kan spruta in färg också. Men det är ju inget jag kan rekommendera. Men den startar på gasen. Ingenting annat. Det är gasen den startar på. Som den tänder till på. Så startgas är att rekommendera. Så vet du det. Mikael. Och det brukar släppa. Alltså om en maskin har gått trögt och grejer. Så då är det Breitling. Det var nog det du menar Mikael. Då brukar jag köra i Breitling. Och sen kanske någon VD40 eller 556 efteråt. Så vi smörjer lite grann då va. Men det här släpper ju det här gegget då va. Så går den trögt. Då sprutar in bromsrengöring. Då ska vi se här. Sen har vi en till. Henriksson 9666. Det var tyst lite över. Har en sån här skuren. Vad har han för någon då? Motorsågen från helvetet. Jag hoppas inte han har en från helvetet. Men han har en 242 XPG. Vad får man tag i cylinder? Och kolv till en sån. Jag kan kolla Henrik om vi har några sådana eftermarknadscylindrar. Det kan jag kolla på måndag till dig. Kan du skriva upp det på en lapp så vi inte glömmer av det. Jag kan skriva vad som... Annars har du det på... det finns ju säkert flera sidor. Motorsågsbutiken, reservdelar online kanske. Jag vet inte. Jag handlar inte av dem själv men jag vet att det är många som handlar av dem. Privatpersoner. Lycka till med det. Kolla bara till vad var det för någon modell. Så du slider och koll till 242 XPG. 242 XPG. XPG. Ja, jag tror du gör så här. Ja. Du får skriva här sen. Eller jag kan skriva upp Får vi det. läsa det eller? Nej, alltså jag tycker det blir lite rörigt skrivet. Ja. Jag kan Jag försökte i alla fall. Du är jätteduktig. Ja. Jag tänkte själv i alla fall. Du är jätteduktig. Jag skriver också som han skriver som en riktig kratta. men ibland vet du när du skriver snabbt och så, då går det inte att läsa det då. Va? Nej. Nu ska vi se här då. Ja. Anders Röse för en dag sedan. Du har inga planer på att flytta till Arvika-trakten. Det hade ju varit kul. Men jag kan tyvärr inte det. Jag hade gärna gjort det. Det är lite mer snö och grejer där va? Är det inte det? Arvika. Då kan man ha haft snöskotrar ett par stycken. Fan vad roligt. Men tyvärr. Det är inga planer på det än i alla fall. Men tack för erbjudandet. Då ska vi se här. Då kan vi se här. Bra film som vanligt. Ska vi se här.
Han har lärt sig det. Ja, bra. Ni är bäst. Tackar vi för det. Ja, giv alltid. Bra video. Bra jobbat grabbar. Nu vet jag vad jag ska göra. Bra. Lycka till med det. Vad är detta? Vad är detta? Kom här lite. Vad är det här? Får vi kika på. Vad är det här? Någon som har gett oss 20 spänn. Det är för 7 timmar sedan. Ingen aning. Man kan få. Hur fan kan de skicka in det? Kan vi göra? Hur då? Ja, skicka pengar och så betalar ni avgift på det, någonting och så. Ja. Det är någon tanks. Vad fan är det för något? Ja. Lars ingen- Andersson. Tack för 20 kronor. Jag vet inte hur det funkar, men det är någon som har tryckt på sidan där. Tack Lars. Jag köper mig en god kall cola. Helt rätt alltså. Tack. Det var det sjukaste alltså. Tack. Ja. Då ska vi se om det är någon mer här. Här är en Micke 2117. Han har skrivit rätt mycket på vår sida, vet jag. Det är säkert en trevlig kille. En tanke om tändstifthållaren är känd för att vara dålig. Varför beställa en ny, som du sa? Eller tog du bättre? Jag hade tagit bättre. De är bra. Problemet är att de är 20-30 år gamla. Det är det problemet är. Så visst, man kan, hade tändspolen varit lite längre, ett tändkabel, då hade jag kunnat absolut sätta på en vanlig gummihatt eller vad som helst. Men jag väljer det lätta sättet. Sätta på en original, så håller den i 20 år till. Tack för tanken i alla fall. Då ska vi se, då tar vi nästa. Här är en Flink U3U. Flink. Hej Flink. 20 timmar sedan. Jag är nyfiken vad som finns mer i rummet med bränsle och luftfilter. Har märkt att gräsklipparmannen är väldigt snabb in och ut där. Som han vill undvika att andra kommer in där. Har gräsklipparmannen gömt bullar där, tror jag? Ja. Nej. Han har gjort några bullar. Men däremot så käkade vi lite semlor vi fick av kunden för en stund sedan. Faktiskt. Ja, det är sjukt alltså. Jag ska inte upp det. Här ligger resten. Men Flink, jag lovar dig, det är inga hemligheter där. Och vi är inte klara på långa vägar. Men kom, ska vi kolla. Här är lite bränsleslangar. Lite olika blåsor. Bla bla bla. Här är bränslefilter. Här är bränsle. Röda, vita filter och så vidare. Här är jävla massa luftfilter till motorsågar. Kärche-grejer. Här har vi luftfilter och grejer. Öppna det så snälla. Vad löser jag? Och sen har vi lite eftermarknadsgrejer. Vi har kolvar och cylindrar, tändspolar och så till de flesta märkena. Och en startmotor. Lägg tillbaka den. Ja, så är det i alla fall. Men här ska vi bygga och vi får inte plats med alla reservdelar här. Vi har ju 2 stora skepp till. Vad är de på 40 kvar styck, va? Ja, det vågar jag inte svara på. Nej, 40 kvar styck. Jag kommer startbort in igen. Så vi har mängder med grejer som ska upp från det gamla stället. Men ja, så är det. Ha det gött. Då ska vi se här om jag har något mer då. Vad står det här? Nu får vi filma han där. Vem är det? Fågelbajs. Bajs. Jag vet inte. Fågelbajs. Nej, bajs. Bajs. Ja, han sitter och skrattar nu. Jag har ingen aning. Men han säger så här, tänk på att torka rent kameralinsen när ni filmar. Det var, Alex var sjuk. Jag tog min telefon och filmade. Det var därför det blev så. Och den är ju skiten som fan, såg jag nu. Och jag torkade rent när du sa det. Och det var fullt med börs på den. Så vi tackar för det. Tyvärr så blir det 2 filmer som blir dåliga då. Den som går idag och den som går. Då ska vi se här då. Sen är det någon till med här. MRC 4810. Oj. Passade Alex. Jakob filmar som man inte har gjort något annat. Insågningar och prioriterad fokus.
som han har jobbat för Aktuellt. Så passar dig. Bra jobbat. Ja, det är gött det. Ja. Tackar en kan. Bra, bra. Det är bra, Jakob. Min dotter står bakom en kanin. Kolla på den så länge. Så jag hittar någon mer där. Vad är det lurvigaste lilla pryl jag har sett? Mm. Mm. Men du hade lite fler kaniner med? Ja, de är utanför. Utanför där? Men nu är de i burarna, så nu ser man inte dem. Har du satt dem i burar där ute? Ja. Är det inte kallt för dem? Nej. Det är ungefär... Det är 6 stycken utanför nu. Och så har Kör vi en- vidare. Så jag tror inte tittarna blir ledsna. Då ska vi se här. Nej, där hittar jag inte någonting. Vi ska se här. Det värsta är att det är så mycket kommentarer. Så jag är bara på första dagen. Så vi gör det här ibland och så läser vi av de som är under där då. Va? Nu ska vi se här. Laser 54 32 10. Laser 54 32 10. Bra fråga. Ni får gärna forska lite om vad de har fästet på klippan till. Som vi gjorde en video häromdagen. Den här. Kolla. Det är stort. Och det gjorde jag faktiskt för dig idag. För jag såg den kommentaren tidigare. Så jag ringde kunden. Och frågade han. Vad har du det fäste till? Och då frågade han. Varför undrar du? Nej. Jag sa det är mina tittare som undrar. Jo, han har tydligen någon bil. Någon UTV eller ATV eller någon. Han har någon fyrhjuling på något sätt. Och så har han ett stag kopplat till vinschen. Så han kopplar den till... så den gräsklipparen är precis jämta när han kör. Så då kör han diken. Alltså om du kan tänka dig kanten innan diket kommer ner. Så blir det en gräskant där. Och den har han kört i många år. Så han säger det blir så jävla fint. Shit alltså. Så det hade jag ingen aning om. Och han höjer och sänker hela gräsklipparen med vinschen. Ja, det var lite häftigt. Så nu vet ni det. Ja, det var ju också ett sätt att klippa gräs. Här är en som skriver då, Roger 2744. Fästet på klipparen verkar vara att fästa någon kranarm eller något liknande. För att klippa på återkomliga ställen. En fundering. Du har rätt. Rätt till dig, Roger. Det var bra. Nu ska vi se då. Simon Kohler 351. Hej, räcker kabeln om man byter till en ny tändhatt i gummi? Nej, inte på den modellen gör inte det. För den blir väldigt, väldigt sträckt på den gräsklipparen. Då måste du ha den andra kabeln där. Men däremot om du har en klippare som har en sån avstyrning, sån lite större tändhatt och kabeln är längre, då kan du sätta på en gummihatt bara på tändkabeln och det funkar jättebra. Så är det. Då ska vi se här. Sen har vi en med vänlig hälsningar Micke 2117 för en dag sedan. Hej igen. Så som du gör tycker jag är fel när du kollar kolvringen. Ska vi se vilken maskin. Känns som tjuren. Släng inte denna. Jag vet inte vilken det var men har den stått länge in med VD40 i tändstiftet och dra 4 gånger så släpper kolvringen så får du komp igen. Efter det går vidare. Mycket riktigt. Det funkar också. Det är jättebra idé. Men jag har alltid gjort så här under alla år och det har funkat. Så man kan, VD40 är jättebra. Men jag känner ändå att bromsregeringen gör att klägget släpper fortare. Sen kan man hålla på och jobba med lite tunnare olja då. Va? Men det är helt okej. Så, nu ska vi se nästa. Nu är vi inne på 2 dagar sedan här. Ska vi nöja oss med en dag så länge eller? Annars blir det väldigt långt. Ja, det blir väldigt långt annars. Vi är uppe i 25 minuter nu. Så. Vi får notera var vi är någonstans där. Ja. Ha nu en trevlig dag. Så hörs vi imorgon igen. Glöm inte prenumerera. Hypa. Gilla.
Plingklocka. Ringklocka. Är det något mer, Amanda? Jag vet inte. Du vet inte? Bilen. Här, titta, kaninen. Säg också hej då. Vad tunn den var. Det är en liten pinne. Ja, men vilket litet ben han hade där. Ja. Kolla vad litet det var. Det är tassen. Du är rädd? Vad gör ni? Men ha det så jättebra nu, så hörs vi imorgon. Hej. I en verkstad i Fjärås där gnistorna slår står gräsklipparmannen sedan 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål. Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt tjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar, vi har gjort det här i år. Timmer så högt tryck, inget känns för svårt. Med 35 års erfarenhet, ja det sitter hårt. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högtrycksvätten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör. Helt god, här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från villa till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag helt utan maskin. Fasad, jag menar. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta, utan förstå varför. Sista refrängen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan och ett jävlar anamma lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv. Det här är vårt rus. Så om din maskin ger upp och säger nej, du vet vad du ska. Kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det är vi. Reparationer, passion och lite YouTube-magi.